Mycket varmt välkomna till ännu ett avsnitt av podden Leva Mission. Här sitter jag Mikael Artursson. Jag heter Martin Alexandersson. Och eh, vi poddar den här säsongen om lärjungaskap och olika aspekter av, av lärjungaskap. Eh, när vi introducerar den här eh, säsongen så, så eh, lyfter vi också fram en, en definition som vi ville pröva oss fram med definitionen på lägenskap som att lyssna till Jesus och göra det han säger. Mm. Eh, och eh, under några avsnitt här så har vi stannat upp kring ja, men hur talar egentligen Jesus? Mm. Eh, och vi har haft eh, två avsnitt. Och, och eh, det första så lyfter vi fram det, det uppenbara att, att eh, Jesus talar genom, genom sitt ord. Det är vår främsta tillgång till att liksom, eh, lära känna eh, Jesu röst och så. Eh, och sen förra avsnittet, för två veckor sedan, så då lyfte vi fram att Jesus också talar genom sin ande. Mm. Och eh, eh, det finns ju, vi kan ju bara, om vi går till Nya Testamentet så ser vi ju liksom bara att, eh, att Anden, den heliga anden också understryks som Jesu ande, talas om, som mm. Jesu ande. Mm. Eh, och hur oerhört central eh, anden är eh, just eh, när den första kyrkan liksom sprids över världen. Mm. Apostlärningarna. andens ledning. Precis, och där minns jag att vi, vi betonade ju också att, att ehm... Det är lite intressant att när, när Bibeln, både gamla och nya testamentet, refererar till att Gud talar så är det väldigt sällan hur, utan nästan bara att. Mm, just det. Alltså i, I gamla testamentet är det Herrens ord kom till och sen någon profet eller någon person. Eh, och här var det att eh, Herrens ande sa eller hindrade eller något annat. Men inte, det är inget hur och, och där gjorde vi också en poäng i det att, att det är inte det, är inte norm det finns ingen tydlig normativ grej här, utan Gud eh, väljer via sin ande att tala till oss på lite olika sätt. Mm. Den här gången så tänkte vi eh, säga så här, att eh, vi vill undersöka hur, hur Jesus talar genom sin kropp. Mm. Eh, och det måste vi ju först eh, dechiffrera, vad menar vi när vi säger att Jesus talar genom, sin kropp. Mm. Och där kan vi ju, den här utgångspunkten för den bilden är Paulus som använder den flera gånger i, i sina brev. Och han har lite olika ingångar i det. En bild han använder är ju att vi som församling är kroppen och att Jesus är huvudet. Och då lite underförstått, är hu huvudet som som impulserna eh, och som, som orderna kommer. Och sen är det resten av kroppen som utför dem. Men huvudet mm. kan inte göra något själv. Alltså huvudet är ju ganska hjälplöst. Medan händer och fötter och annat, eh, är ju där saker och ting sker. Mm. Eh, och sen har den en, en kompletterande bild till det som ju handlar om att det är olika lämmar. Och han har, har ett resonemang om att, att en del är öra och en del är öga och, och så vidare. Så att vi... Eh, mm. Och att vi, behöver, att vi är väldigt olika men också då behöver varandra i det här. Precis. Eh, när, när man kan fundera liksom, vad var det som en gång fick Paulus att, att eh, eh, se det här? Och liksom göra kopplingen att, att, att församlingen är en kropp. Självklart eh, så blev han ju ledd av, av Guds ande in i det. Men det var ju ett väldigt avgörande, en väldigt avgörande händelse när, när innan Saul, som han då hette, blev en kristen så, så läser vi om honom i Apostlagärningarna, till exempel i åttonde kapitlet, att han for fram hårt mot församlingen, att han gick från hus till hus och, och stängde kristna i fängelse. Det var liksom mm. hans drivkraft, hans passion. Och på en sån resa, en sån, eh, ja, när han skulle till, på en vägsträcka där, på vägen mot Damaskus. och då, då eh, drabbas han av, av, av Jesus själv. Alltså, han, han ser Jesus i en, en, en syn. En, mm. Ett bländande ljus. Han faller till marken. Eh, och eh, rösten hörs. Jesu mm. röst. Mm. Saul, Saul, varför förföljer du mig? Mm. Ja. Det är, inte, det är inte församlingen liksom, som, som Jesus talar om. Utan, eller, liksom, han, han, det är en personlig förföljelse av Jesus. Mm. Och, och eh, där blir det ju liksom, man, man, man kan ju, det är inte så långt att tänka att det är här, liksom som också Paulus kommer tillbaka till här. Han var en förföljare av församlingen, men mm. den han förföljde ytterst, det var Jesus själv. Mm. Eh, så kopplingen kroppen. Att vi är Jesu kropp. Liksom... Mm. Det där. Precis, och egentligen är ju det som sker där på Apostlagärningarna 8 är ju en, den första konsekvensen, tänker jag, det som Jesus pratar om i sitt avskedstal, Matteus, Matteus 25. Han, han äh, har en berättare där om, om jätten och fåren. Men konklusionen handlar, när han berättar om, om den äh, beskrivningen, så säger han det ni har gjort mot en av dessa mina minsta som är mina bröder har ni gjort mm. mot mig. Just det, precis. Alltså att det är en, han identifierar krist, bröder och det är ju kristna då. Alltså det ni har gjort mot en kristen, det har ni gjort mot mig. Så att jag, har, jag är fullt i det. Och det är mm. ju precis det som sen då, det omvända som då, Saul eller Paulus erfar. Det mm. du förföljer är inte, det är inte kristna, det är inte mina efterföljare, Det är inte de jag tycker om eller hur man nu skulle kunna uttrycka det, utan det är mig. Mm. En, en fullständig... Och, och här skulle vi nog kunna dyka vidare. Alltså det här, mm. vad innebär det? Alltså vi, vi har ju en hel del av att, att inlemmas. Um, och, och, det blir ju väldigt påtagligt i de här bilderna. Det skulle man kunna ha ett, ett eget poddavsnitt om. Men ja. det är ju helt uppenbart att både Jesus och sen Paulus driver de här bitarna väldigt tydligt om att, äm, att vi är kropp och sitter ihop och har olika roller. Man, man kan ju ha, äh, skulle kunna ha många andra bilder, men kroppen blir ju också så stark, för man förstår ju där att um, man kan inte bara plocka bort leven och det är fortfarande en kropp eller man kan inte bara, um, alltså man sitter ju ihop, alltså kroppen mm. är ju en. Det, mm. det är så uppenbart, med många andra bilder med, med stenar och något annat så kan man ju plocka bort en sten och det är inte så konstigt, men, men här är det ju helt uppenbart, vi sitter mm. ihop och är bara. Precis, och där blir det ju också, jag tänker, vi har talat om ordet och anden, alltså att Jesus han är ju också ordet. Och vi, som vi nämnde här tidigare, att, att den heliga ande beskrivs som Jesu ande. Och här är det ju alltså Jesu kropp. Som, mm. Så att det, liksom, de kopplingarna blir också starka. Så, men vi är ute efter för att utforska hur, hur talar Jesus genom sin mm. kropp. Mm. Um, vi, vi ska dyka ner i ett gäng olika bibelsammanhang, men ett som vi stannar inför det är ju uh, uh, det, det som nämns uh, bland annat i Lukas 6, När mm. det står, varför ser du flisan i din broders öga när du inte märker bjälken i ditt eget? Precis. Um, Och där brukar vi... Det här om? Lägga. Men vi ofta tänker, vår spontana grej i det här är ju, ja men du, du ser små fel i omgivningen men du ser inte stora fel i ditt eget liv. Um, så, så håll tyst, blir ju nästan. Sköt dig själv. Ja, sköt dig själv och, och håll inte på att hacka på oss andra, du Nej. som är sådär. Alltså det... Um, och um, det är intressanta tänker jag i den avslutningen eller hela poängen i, i, i det här är ju att Jesus då säger, men ta först bort bjälken så att du sen kan ta bort flisen ur din broders öga. Mm. Alltså att, så att du kan se klart. Där. Ja, precis. Men ja. så att poängen är att för Jesus är det ingen fråga om att du ska ta bort flisen ur din broders öga. Det är en icke-fråga. Utan det han nu pratar om är, hur gör du så att du så bra som möjligt kan ta ut flisan? Jo, då tar du bjälken själv först så att du ser klart. Mm. Men det är en, en fullständig icke-fråga. Att, att låta, att, att låta flysa vara kvar är helt otänkbart. Det, det ingår inte i, i föreställningsvärlden här. Och det tänker jag, det, det är inte en bild vi självklart har. Hos Nej. Oss. Nej, men precis. Och jag tänker att i hela det där sammanhanget det börjar ju liksom att men jag om jag nu ska plocka bort en, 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 någonting i ditt öga så, så börjar det i min egen villighet att, eh, att ransaka mig, ja. att se Ja, hur, hur står det till med mig? Liksom? Mm. Eh, och, och det blir ju en ganska, tänker jag, liksom, ja, men, det ligger ju ödmjuk, eh, ett ödmjukt närmande i det sättet, liksom, att vara och fungera som kropp tillsammans. Absolut, eh. för jag tänker, vi har ju alla sprungit på människor som mer springer omkring och letar fel hos andra. Mm. Eh, och det är ju inte det som det det ser ut efter det här, utan det är ju eh, dubbelheten av att, som du är inne på, mm. jag, jag, jag letar sätt, jag letar bjälken hos mig själv, mm. men jag, inte, jag stannar inte där, utan jag vill se hur kan jag hjälpa dig i det. Mm. Och Just egentligen är det väl lite den här kroppstanken, alltså om du är öga och jag är öra, så är det så uppenbart att vi, vi, vi ser och hör olika saker och det ligger i sakens natur. Och att jag därför kan hjälpa, um, jag kan höra saker som inte du hör, eller om du är mm. Och omvänt, nu har vi öga här i flera bilder, det är väl dumt kanske, men om ja. du får vara va pekfinger då. Så, eh, nej men pekfingret gör saker som inte örat gör och vice versa. Och de kan aldrig, de behöver varandra för att kunna eh, upptäcka och inse saker. Mm. Ja, men det, det, det är, hela det här komplementerandet är ju, är ju liksom, det är också det som Paulus är inne på, att vi i ingen, vi, kan inte, vi kan inte vara utan någonting. Vi kan inte heller tänka att allt ska vara samma sak. Mm. Eh, utan eh, i den här kroppen så har Gud, Gud satt samman liksom. En, en, eh, oss med, med våra unika eh, mm. liv och unika gåvor och unika eh, berättelser. Liksom. Mm. Eh, och så får det bli en, en, en del av hans kropp. Ja. Eh, till för varandra i det här fallet då. Mm. Kan man ju säga då. Eh. Jag tänker att vi får också då vara lite försiktiga bara. Om vi, om vi bara utgår från Jesu orden här i ruka 6 så låter det som att kroppsuppdraget är att hitta felen hos varandra. Eller hjälpa varandra att växa eller hur vi nu uttrycker det. Mm. Men vi har ju också eh, en hel del texter åt helt andra hållet. Alltså där vi hjälper varandra. Paulus är inne på att bära varandras bördor. Han, han skriver till en församling, alltså när ni samlas så har var och en någonting att bidra med. Alltså att det, det är så uppenbart att den här kroppstanken är också av att hjälpa, att uppmuntra, mm. att stötta, att, att eh, trösta. lika väl som att då hjälpa Eh, om, det är, om vi kallar det förmaning eller att hjälpa varandra i deras blinda fläckar eller hur vi nu uttrycker det. Men, mm. men det finns en dubbelhet där och det tänker jag att det är viktigt att hålla ihop dem. Mm. Så att inte försäkringen ja, bara handlar om att vi ska leta fel hos varandra. Nej. Och, Nej, men lika det är... lite som att det bara är att vi ska stryka medhårs i allt och aldrig eh, adressera något som skaver. Mm. Nej, men just att, att det är liksom... Hela, hela bredden av det, det Jesus liksom, eh, vill för, för oss som, som sitt folk. Det, mm. det vill han också använda oss som sitt folk för sitt folk. Eh, om man ska eh, komplicera till det. Eh, nej men, och jag, jag, jag tror också det är enormt viktigt att understryka. Du, du nämnde det här. Eh, när ni samlas av var och en någonting att bidra med. Det är, som stå... det är ju faktiskt en förlängning av, av eh, den här undervisningen som Paulus då har i första gången, så är tolv om, om mm. kroppen. Så då kommer ni in här i kapitel 14 om, ja men då, kan, då kommer ni att bidra med sång, undervisning, eh, uppenbarligen tung och tal eller uttolkning. Men mm. allt ska syfta till att bygga upp. Ja. Eh, så. ja, eh, ja eh, jag tänker att man kan, vi kan ju också eh, fundera lite i de här bitarna. Alltså att det, det kräver ju en hel del för att kunna komma hit. Alltså, Säg att om jag inte ens vet vad människor heter i min församling, hur i hela friden ska jag vare sig kunna bära bördor eller hjälpa dem med flisernas öga? Det går ju inte. Eh, alltså det Alltså, det kräver betydligt mer av, av intimitet eller närhet. Och långsiktighet och, och relation. Och, och en ärlighet och också sårbarhet. För jag tänker, både om vi tar bära varandras bördor. Ingången i det är ju att du vet att jag har en börda. Och, ja. fli, och flisan. Jag menar att, att, du, att du överhuvudtaget ska låta dig peta i min flisa. Förutsättningen är att jag vet att du tycker om mig, att du vill mm. mig väl. Mm. Om inte jag trygger det så är det ju körd. Då kommer jag ju bara sparka bakut. Mm. Och jag tänker de där bitarna, det är ju ingenting som går på en kafferast. Ja, ja, men nu. Du verkar vara en trevlig kille. Nu kan du få tala eh, jobbiga sanningar i mitt liv. Det, det händer ju aldrig, utan det är ju något som sker över tid. Där vi, där vi går sida vid sida i livet. Mm. Um, och det, och ja, men beroende på hur, hur vi strukturerar oss som kristen gemenskap så, så kan det där se lite olika ut. Men det är helt uppenbart att eh, en, en gudstjänst och sen ett kyrkkaffe, eh, om det är hela vår kristna gemenskap så kommer det bli tajt att få till de här bitarna. Mm. Ja, men sant. Det tror jag är jätteviktigt att, att understryka det på det sättet. Um. Jag tänkte ta en annan aspekt, om, eh, apropå det där egentligen, alltså att inte känna varandra. Men eh, säg att eh, vi går till förbön, någon av oss går till förbön. Och i den förbönssituationen så är det någon som, som ber. Och mm. när jag går från förbönen så upplever jag att, att den här personen verkligen prickade rätt. Mm. Alltså den, det kanske är en bön som, som det är ibland, att, att man det har inte föregått liksom av, av frågan, är det något speciellt jag ska be för? Eller är det, utan det, det är liksom, eh, förebedjarna har bett och, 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 och kanske sagt så här, ja, ja men jag uppfattar att, att Gud säger mm. så här, eller, eller så har det bara bett de här orden att, att mm. ja, vad det nu handlar om, att, att uppleva Guds närhet eller att Gud älskar dig eller, ja. Men kontentan men av att, att gå från en sån förbön och eh, liksom ha upplevelsen att det här, det här var mitt i prick. Mm. Och vad är, då kan man ju fundera vad är det som, vad, vad är det som har hänt där? Jag, jag tänker att men nu börjar vi och liksom nysta i, i, i både förra gången och förra, förra gången. Att, mm. att det är liksom de här bitarna hör ihop. Att anden mm. har ju varit verksam. Eh, mm. Eh, eh, men han har, använder sin kropp. Eller det kan ju vara så här att, att förebedjaren eh, under sin bibelläsning under på morgonen under, eller under dagen eller som en del av sin förberedelse upplevde att men det, här är, det här ordet står ju ut. Mm. Eh, eller det, det kanske inte lämnar mig som förebedjare under Nej. dagen. Och så i förbäddssituationen uppfattar man att det här ordet ska jag läsa ut. Och, och, för mig blir det ju liksom att reflektera med det här, de här tre bitarna. Det blir ju liksom nästan som en, en slags treenighet, en, mm. en samverkan. Vi vet att det kommer av varandra ibland står det själv, men, mm. men det hör det samman. Mm. Det tycker jag är rätt intressant. Liksom. Mm. Ja. men Verkligen, och, och där det är väl en, en bra liknelse, alltså att likna det vid Gud själv och Guds olika... Um aspekter där i sånande och fader och hur de eh, aldrig tar emot varandra men, men är uppenbart att de har olika, olika arenor där de är i sitt esse, om man uttrycker det så. Eh, mm. Och att, att ja, och, och samverkar och ära varandra och, och stöttar och hjälps åt. Och, jag menar, det finns många Många bitar där, det är samma sak här ju. Där det inte är, det är ingen, det är ingen konflikt och det är inte jag väljer den ena eller... Utan det är, det är någon form av salig mischmasch av det. Där Gud själv är, är dirigent. Och det blir väldigt ja. bra. Men, ja. men det går ju inte att styra och det går inte heller då att systematisera. att ja, men, Så här är det då och sen är det så här. Utan det är, <clears throat> jag tänker på... Alla, eller, många av oss kan nog ha er erfarenhet av det. Att, ja, men, eh, ja, den gången så var det, talade Jesus genom sin, sin kropp till mig. Den mm. gången talar Jesus genom sitt ord och den gången mm. talar Jesus genom sin ande. Och, och ja, det, det går inte att... Ja, men, lite sådär, han gör vad han vill. Eh, mm. Och det kommer på lite olika sätt. Ja. Eh, och använder väldigt olika ingångar och verktyg i det. Mm. Och det blir ju, det. tänker jag också, väldigt spännande. Eh, det här... Vi pratar om att, att, att äm, Gud är en levande Gud. Äm, och aktiv på så sätt. Det tänker jag blir ju väldigt tydligt här. Att det finns en, en mycket aktiv attityd från Jesus. Jag, jag är där och jag vill kommunicera med dig. jag gör det på olika sätt. Och hittar olika ingångar in, det, in i dig. Och här ja, tänker jag också att det, det finns ju någonting här Många av oss ju kan, kan ibland tänka att vi, vi, vi har svårt att höra på olika sätt. Vi kan tycka att bibelordet inte talar till mig eller vad det nu kan vara. Mm. Eh, och det, jag tänker, det finns ju två aspekter där. En är ju att jag behöver göra mig tillgänglig. För det är klart att tar jag aldrig någon, någon läser jag aldrig bibeln och jag tar aldrig någon stillhet med Gud. utan har på min radiokanal i här hörlurar dygnet runt, så är det klart att det är en utmaning för Gud att tala till mig. Så det, det får vi ju vara ärliga i. Så att jag, jag kan ju hantera mitt liv och justera det så att det gör det mer eller mindre lätt för Gud. Så är det ju. Men den andra aspekten är ju också att vi behöver också inse, tror jag, att vem är jag och vem är Gud? Alltså, om man, om man nu om man sätter upp det som någon form av ekvation, så är ju inte min oförmåga att lyssna kan ju inte vara större än Guds förmåga att tala. Nej, just det. Om man tar det som ekvation mm. eller som mm. våg, så är ju inte min, min uselhet är ju inte större än Guds storhet. Då har man ju en grandios självbild. Mm. Och, och det hoppas jag att vi inte har. <laughs> eh, men det är lätt att tänka så, att ja, men jag är så dålig här så att Gud kan inte. Och det Nej. man gör då är ju att man egentligen har tagit Guds roll. Alltså att jag, jag är starkare än Gud. Alltså min, min svaghet är starkare än Guds styrka. Så här tänker jag att vi behöver också ju bara gilla läget in sig Gud är Gud. Hans storhet övertrumfar min svaghet eller oförmåga eller oerfarenhet i det. Och lita på att ja, tar jag, eh, lever jag i kristen gemenskap, läser jag hans ord och tar tid i, i bön, så, så kommer han kommunicera det han vill. Och det kan jag vara trygg i. Det är inte mitt problem som ligger i vägen för det så att säga. Ja, men jag, tänker, jag, jag tror att det är värt att understryka att det finns hopp för den som upplever att det, men jag hör aldrig Gud tala. Liksom. Mm. Nej, men till och med Han använder sin kropp, han använder oss som gemenskap i all, i all vår svaghet. och, mm. och liksom... Ja men vi är ju långt ifrån perfekta någon av oss. Mm. Ändå så vill Gud använda oss tillsammans för varandra. Och jag mm. tänker att det är hopp. Eh, eller borde ingjuta hopp. Både ja. för, för den som inte upplever att den får ha någonting att dela. Men också att man aldrig hör. Och eh. Det är väl också en, en, något som kan ställa till det där. Är att vi har, vi har en, en bild av hur det går till när Gud talar. Eller mm. hur vi, vi själv hur det ska kännas eller upplevas. Ja. Och jag vet att vi var inne på det förra gången, alltså att, att Guds ande, alltså att förnimma är ett, ett bra ord. Eh, och vi, vi utlade det en hel del, hur, hur den där förnimmelsen kan kännas. Men, men det tror jag också att eh, erfarenheten är ju snarare att Gud talar, men att vi inte tror att det är han, eller vågar lita på det, eller vågar gå på det, utan vi, vi, vi tvekar och tänker, men det var nog bara jag. Eller det var nog, ja, jo, men jag har också träffat den här kristna vännen som sa det. Jo, men det, var, det är ju för att han är så smart. Eller alltså, det, vi, vi skyller ifrån det hela tiden. Eller nog egentligen snarare är Gud. Ja, men exakt. Du, eh, vi ska en aspekt till. Den, är lite, den skiljer sig åt från de övriga, liksom hur, hur Jesus talar genom sin kropp. Men jag tänker på i Jesu förbön, Johannes 17, så när han ber för sitt folk, för församlingen, så ber han så här i 1721, jag ber att de alla ska bli ett och så landade vi att då ska världen tro på att du har sänt mig och så går man några verser till så står det då ska världen Förstå att eh, du har sänt mig och älskat dem så som du har, som du har älskat mig. Eh, och jag tänker att här har vi eh, en annan aspekt på hur, hur Jesus talar genom sin kropp. Men att det talet, det riktar sig ut i världen. Liksom mm. ut bland människor som inte känner honom. Så den gemenskap som... som Ja, men som får vara i enhet och i, i kärlek till varandra. Den i sig talar från Jesus som, mm. som enhet, liksom. Mm. som församlingsenhet, som, mm. som kristna. Och, och, och det är också, här kan vi ju, här är det ju på ett sätt någonting som sker utifrån det här, men det är också, det kallar ju mig till att aktivt söka, älska, mina bröder. Mm. Att aktivt söka i enheten. Så, för att Jesus ska få tala genom sin kropp. Ja. Och det är väl precis det illustrerar att hela kroppstanken, den är inte, det är inte antingen eller. Det är inte bara att ja, men det är kropp och så är vi det. Utan det är snarare att det finns en, en, en inbjudan för oss att, att gå in, att vara. Att leva som kropp, alltså att vi, vi kanske rent, rent existentiellt är kropp. För att det, men det betyder inte att vi lever som en kropp. Och det är väl också där Paulus ord då, om, om att ögat kan inte jämföras med andra bitar. Alltså att det är, det är ju för att eh, förstå och leva i det. Alltså, så att det finns ju någonting av att, att överlåta oss och hänga oss och upptäcka mm. och fungera som en kropp. Som mm. är uppmaningen, både från Paulus och från Jesus i det. Nej, men. Precis. Jag tror vi ska landa här idag och, och, och eh, men, i, ett, i ett försök att beskriva att, att, att Jesus talar genom sitt ord, sin ande och sin kropp. Och jag minns förra gången så, eh, så var ju, hade vi ju bilden av att, att ordet, är som en, ord, ordet är som kartan, anden som kompassen. Mm. Och hur ska man då se på kroppen? Är, är det... Är det den som håller, håller kartan och kompassen i sin hand? Eller? Håller det schack tänker du? Ja, nej, alltså, nej, men alltså ta de här verktygen mm. i bruk. Och, ja, och... Nej, men så är det ju. Det är ju en jättebra bild, för jag tänker kompassen ligger ju där den ligger. Den, den, den väntar ju på att användas, men den, den hoppar inte upp och använder sig själv så att säga. Nej. Och samma sak, kartan, den kan ju ligga nerpackad. I botten på ryggsäcken och man kan irra väldigt mycket. Mm. Eller så plockar man upp den och, och låter den användas. Så där kan man också tänka gemenskapsbiten i det. Vi pratade då om, om att ja, men alla, alla, alla mer krävande vandringar behöver man göra i, i grupp. Man kan mm. inte vara en. Mm. Mm. Och, och där är ju samma sak alltså hur, hur studerar vi kartan? Mm. Det är klart att studera den två. Menar, är man flera som studerar så har man större upp att, att hamna rätt i det än ja. genom att vara få. Aj, men. Mm. Bra, vi gör det som medskick idag. Eh, och eh, vi är ju tillbaka om två veckor på nytt och med ett, ett eh, nytt ämne. Nu är den här miniserien slut för den här gången. Så ja. till dess, var välsignad. Alltså då.